Michael Jackson, han var som ett spöke. Han rörde sig som ett spöke. Han svävade omkring på dansgolvet. Svävade runt hela världen. Han kom ner överallt. Folk trodde att han bara var på dansgolvet där, men nej. När han rörde sig, han var överallt. Han rörde sig ner till slummen i Bangladesh. Han har kommit igenom överallt i Fluxen och svävat in i våra korridoren. Kaffa hiss genom köket som aldrig är rent. Förbi brandutgången, upp till taket, runt ängarna där konstant är smuts. När han blev ljusare då, och så då, han såg ut som ett spöke faktiskt. Och nu känns det som att han är, ja, nu är han ett spöke på riktigt då, efter han har försvunnit, eller han har dött då. Och känns som, ja, man dog med honom på något sätt när han försvann. När jag kom hit runt kvarteret här så känner jag mig som ett spöke fortfarande. Jag glider runt här, känner mig som, jag känner mig lost kan man säga, men ja, främst för att han har dött, men jag känner mig, man, jag såg honom faktiskt, hans ansikte vid en pizzakartong kan man säga. Ja, det var en pizzakartong, jag såg hans face där. Det ser ut som att, det ser ut som att han vet att jag är här, jag finns, hans fans finns. Så ni kan inte ta hand om er själva här i jävla Floksta? Hej! Res dig ju! Ska vi vara så först på stan eller? Jävla Flokstungar! Ingen jävla självmord! Herre, herre, fattar det! Floksta! Jag fastnar med det här med att det här med moonwalken. Hur han har gjort det, hur han har kommit på det. Jag känner att jag hellre vill fokusera på det än plugget just nu. Alltså det känns, det så, jag förstår inte exakt hur han kom på det. Eller har han en raket, han var van uppe i rymden eller vid månen bokstavligen och moonwalka. Han lurade oss helt enkelt, men de förstod inte. Nej, det var geni. Revolution. Han var en paranoid, deprimerad människa när han kom på den här rörelsen. Det har jag upptäckt och det har jag läst om. Och det är mer intressant än vad jag någonsin läst om. Det är alla böcker jag någonsin läst. Så just det, jag känner, eftersom jag vill nu forska om just moonwalken, så känner jag därför, okej, okay, jag är här, jag är Floksta nu. Jag bor inte i bästa stället här kanske. Jag känner på ett sätt att jag har tur att det, kan ändå komma in i det här sättet, tankesättet likt Michael Jackson. Bli deprimerad, försvinna och komma upp det där, till det här mörka, till det här sjuka som han kom ner till. Ja, frågan är om han åkte upp till månen och kom på det här. Ja, inte så högt, men taket, ja, det får räcka just nu. Får se om jag kan nå upp, nå högre någon gång. No, very good. Michael Jackson. Yes. No. Listen, I'm sorry. No, not perfect. This drug. No. Very good. No drug. No. Yes. Live. Yeah. Make music. Yes. For us. Yes. For us. Help this, my heart, this. Are you? Yeah. Oh. Ooh.
Oh my God! Dumnezeule! Din România, Dumnezeule! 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 Yes! If I take drugs, if I do, like Michael Jackson, I die. I'm thinking. No problem this io. This problem this italiano. Okay. No. I want to die. Yes, like Michael Jackson. Yes, I want Michael Jackson. I want to do that. Yeah. You. Yes, I want to. I don't like this. I want to go. Like Michael Jackson. Okay. You. Hey, okay. You. Yes. Spune ce. Michael Jackson did that. No. Yes. If I do this. This event. If I do drugs. My heart. You? Yes, me. What happens? I die? Yeah. I want to die. No. No, I understand. I want to do this and kill myself. Me. You? Yes. You? Like you? Michael Jackson. Yes. I love you. I love you, Michael Jackson. Yeah, you love Michael Jackson. You? Yes. Me? Yes. He kill himself. Michael Jackson? Yes. Yeah. I like Michael Jackson. Like means... Here is money, come on. I want to die like Michael Jackson. Yes. With life, this. Yes, this. This. No, not good. This, my... I should live? Yeah. Okay. But life sucks. I hate life. Yeah, sex. Love my life. Yeah. My life sucks. Make a single sound. Fall in the forest. Will you make a single sound? Will you make a single sound? Om man inte kunde tjäna pengar så kunde man inte få någon mat och så kunde man inte och så skulle man behöva ta något skitjobb och så skulle man bli deprimerad och så skulle man börja dricka och ta droger och ligga i någon rännsten och spy resten av livet och sen skulle man ditt hår täckt av sin egen spya och så hör man röster och så kommer någon förbi som man kände, som man pluggade med förut, någon som man såg upp till och de ser ner på dig och man ser liksom avsmaken i deras ansikte och de känner inte igen dig och de att en dropout, det är liksom det är en neandertalare eller en grått människa eller en apa. Man är gått tillbaka i utvecklingen och man har blivit en varelse med mindre hjärnkapacitet. De är på väg mot den ljusa framtiden och själv är man på väg bakåt. Neråt i näringskedjan. Men jag tror jag har blivit för... Alltså nu, det enda jag tänker på det är programmering. Alltså, folk säger, kom vi går ut, vi gör det här, vi gör det där. Så jag har suttit och kodat hela veckan. Största vägen. Men det, alltså, det funkar efter det. Om du är inne 24-7. Ja. Typ från måndag till fredag. Ja. 24-7. Någon slip. Alltså det har du inte gjort det. Och för ögonen och kroppen. Så man sitter så här. Tänk på oss människor liksom. Som kroppsmässigt. Ja. Evolutionen. Vi började som fan apor alltså. Vi blir apor igen. Vi går tillbaks. Så vi ska bli så här. Vi går så här istället. Okay. You want to be like this? Jag får mycket bli så. Skjut om man ser någon där. Nej, jag har programmerat på mycket. Jag kan inte göra det. Fuck programmering. Skjut med här. Fuck. Show me where the pump's at. Båda fötter. En effekt? Vad är det? No questions, just pump that shit! Ut med all svärta ni känner! Ut med skit i allt, jag har bara någonting med blod. Fuck allt! Nej, jag blir en bolig. Afrikanska. Afrikanska, ja det är det. Här, du ser den här. Kolla den här. Vet vad det är, en krycka. Tungt eller? Testa om du vill. Känn känslan. Känn den.
Den är för kort. This? Fett är dö eller med flugsta livet alltså. Så vi kan bli lämna det här. Billys pizza, lägg i mikron, 2 minuter. Done. Du äter. Mannen, jag vet inte hur du känner dig alltså. Jag känner dig här uppe. Alltså, the power of Billys alltså. Det är det jag lever på alltså. Alla studenterna, de är ute efter, de snackar om nudlar. Det är legenden. Studentlivet, det är nudlar, eller? Visst? Ja, faktiskt. Vet du vad det är, Billys. Ja, faktiskt. Visst? Jag har också, jag vet mycket jag har nudlar. Nudlar, vi käkar Billys alltså, det vi lever på, det är som nudlar, vi alltså. Jag brände mig på nudlar en gång. Jag har berättat den här storyn. Du kommer ihåg, när jag var liten, jag brände mig tungan. Sen dess jag hatar nudlar. Fuck that shit. Fuck nudlar. Pizza! Remix! Pizza! Pizza! Alla! Vad har du där inne? Kör, visa mig. En Ibbes special. Vad? Högre! En Ibbes special. Ibbes special! That's Ibbe, all right. Vad ska du ha för den? Money, how much you want? En 100-lapp skulle räcka. En 100-lapp. Vi säger 50. 50. Nej, det blir inget mer. Inget mer, okej. Vill du bli Lost Boys? Vi måste Lost Boys. Det tror jag att jag aldrig skippar. Du gör det? Sorry. Prioriteringar. Du bangar inte alltså. Vi är en grupp här. Vi är tillsammans här. Vi är inte rädda för någonting. Det är Neverland där. Har du hört talas om Neverland? De programmerar oss under skolan och slänger ut oss. Ta bort vår möjlighet att tänka, vår möjlighet att känna. De är oss till en energikälla. Batterier som hjälper. Man är ett vandrande chip med information. Men information som aldrig används. Information som aldrig behövs. Och allting man skulle kunna lära sig, all kunskap, slängs bort. Det handlar inte om kunskap. Det handlar om programvara som ska användas till en större dator. Som USB-minnen. Fullpackad med information som de anses behöver transporteras från en plats till en annan. Jag har rakat min skalle. Jag har satt en antenn eller en mikrofon på min skalle. Så att folk kan få höra mina tankar. Jag tycker att tillgång till tankar skulle vara fantastiskt. Jag kan tänka lite grann att i alla fall jag vill nog känna känslor igen. Försöka på något sätt. De är borta, men det känns som att man ändå kan få gå tillbaka på något sätt. Genom att slå tillbaka de som fick mig. Vi har en liten kontrast där. Du gör det för andra, jag gör det för mig själv. Jag vill så här, inspirera andra. Med det här, liksom, jag filmar mig själv och gör det här. Jag vill visa andra som är ute med skolan. Liksom, visa att det här är vårt sätt. Liksom, och det finns ett sätt att slå tillbaka. Det finns ett sätt att se ifrån. Samhället kommer inte göra någonting för er. Ingen kommer göra något för er. Det är upp till er. Ta saken i egna händer och slå tillbaka. Jag vill bli synlig. Det är så att alla ska kunna se mig. Se mig ungefär som en hjälte. The Matrix, en actionhjälte. Du slänger inte bort det bara. Du ger tillbaka det. Riktig kille, va? Armen framåt. Så
Så långt bort från dem som möjligt. Hiven fram. Så. För om du står så här. Hur ska du göra? Den kommer fram för dig. Ska du stå så? Sen, njuren. Lungan. Stäng upp. Bra. Strupe. Hjärtat. Skrevet. Andra njuren. En till, lungan. Tugga inte för många gånger på samma person. Alltså. Tinningen. Fattar du? Näsan. Hakan. Nej, näsan hörru. Knäck näsan. Knäck näsan. Slå upp näsan här uppe i hjärnan. Spräng hjärnan här uppe. Det funkar inte. Det funkar visst. Woo! Woo! Ja, bara de får lära sig lite hut och vett och etikett. Precis. Och allt det där här i livet. Det är ändå deras uppgift parallellt med sina studier att de ska lära sig det också. Absolut. Bättre att men det kommer. Leva ut det när de är unga än att de ska vilda hela livet. Så mycket energi som dagens ungdomar har, bara sittande hemma och lekande med sina datorer och dataspel och internet, telefoner och allt möjligt. Det är inte så konstigt att de beter sig på det viset. Eller hur? Nej, mycket möjligt. Ja. För att... Men mest verkar det vara när de har fått lite innanför västen. Ja, det blir ju extra kick. Ja, då verkar det och så. Det är det de behöver för att de får inget annat att göra. Jag menar, de jobbar inte hårt som vi har gjort i våra liv. De har allt de kan tänka sig. Det var inte så i våra tider. Nej, för fan. Det har det inte varit. Hej Kjelle. Tjena Kjelle. Om du ser några ungdomar, att om du ser någon stackars själ som inte mår bra, snälla prata med dem eller du kan kontakta mig så vi får hjälpa till. Som är deprimerad och så? Ja, oh, precis. Det är inte, du vet, om de inte får hjälp då slänger de sig från balkongen eller de gör något dumt. Det vill vi inte. Sånt händer ibland. Ja, vi måste vaka över dem. De har inte sina föräldrar här. Det är vi som är närmast dem. Oh, nice to meet you. Palestina is very warm in my heart. Really, really. I have a lot of friends. Yes. I have very, very many pictures in my head. Yes. A lot of troubles. I study. I study too. All my life I study. Yeah. Life and people and troubles and everything. You never finish. The life is study. Big school, yes. That's my school, a life. Hard school of life. Första kvällen jag flyttade hit
Jag hade lyft in alla mina kartonger. Framförallt kassar. För man bär alltid böcker i kassar. Och det var ganska sent på kvällen. Och så helt plötsligt så hör man det där ljudet. Helt plötsligt var man en helt annanstans. Det var liksom bara det här avgrundsvrålet. Och det hände någonting i mig då. Och sen så bara drogs jag med. Och så skrek jag också. Alla skrek. Och helt plötsligt så var det liksom... Det behövdes inga ord. Det var något... Man förstod varandra mycket bättre än alla tusen ord i alla böcker. Som ett svar på något. Istället för bara massa nya frågor hela tiden. Det var så skönt. Jag började riva ur sidor ur mina böcker. Jag började riva ur anteckningarna från föreläsningarna. Jag hade liksom suttit där och antecknat och för att jag skulle minnas det. Och så innan jag hade hunnit läsa igenom det så tände jag eld på det. Och bara såg allt den där ambitionen gå upp i rök, bokstavligt talat. Så jag fick en ritual. Klockan 10 varje kväll så eldade jag upp en bok. Och så till slut så fanns det inget kvar i de där ICA-kassorna. De var tomma. Och jag var fri. Flogstövrålet. Vad ylar alla efter? Som varulvar mot månen. Det gör ont att förvandlas. Jag tänker på Thriller. Det gör ont när Michael Jackson förvandlas. Men flogstövrålet går längre tillbaka än så. Vad gillar alla efter? De är apor som ylar efter djungeln. Apor som sitter med böcker och försöker plugga. Det är inte naturligt. Jag döper äkta manglaxkillen, hilar i bilen. Något låter som anka. Kvack, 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 kvack. Ja, som en liten färgelie. Tänk på ankan. Ankan, ankan, ankan. Ankan, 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 ankan. Jag pluggade. Hela framtiden låg framför mig. Inte den ljusnande framtid är vår, som studenterna sjunger. Det kändes bara tungt. Tung, ljusnande framtid. Som man inte orkar bära. Tunga böcker, tjocka böcker om juridik. De är ju lika tunga i hjärnan. Tusen lagar är tungt att bära på. När man har läst dem måste man bära dem. Huvudet blir tungt. Hang down your head, Tom Dooley, liksom. Jag blev chockad när vi såg den. Okej. Det är ett nytt läge om det här.
Ett flott lejon. Ja. Hand on your head, Tom. Dooley. Hang down your head and cry. Hang down your head, Tom Dooley. Someday you gonna die. Så började jag jobba med Olle som ledsagare. Men det blev inte jag som ledde honom. Det blev att han började leda mig. Med hockeytröjor och skrik och så. Vi blev som hockeyhuliganer. Michael Jackson är död! Michael Jackson är död! Passerande, kanske även ful, en och en annan katt, inte bara helt svart, och en och annan stjärna som faller, eller kanske något annat. Och det är allt. Enligt alla regler, jag är en helt vanlig förbipasserande. Det är ungefär vad du gör, typ. Det är mission, kan man säga. Gå upp och läsa, gå runt och läsa dikter till folk, eller till studenter. Ungefär, eller? Ja, för de som vill höra. Man måste ha ett öra för att höra, eller hur? Ja, ja. Även om man slänger perlor till svin. Ja. Vi är svin. Alltså, vi festar, vi fuckar ur, vi gör våra grejer, vi skiter i allt. Du borde inte lägga ner din tid på oss. Vi är ändå dumma huvudet, vi störda huvudet. Vi är alla svin. Liksom, varför lägger ni tid på en person som inte har koll på någonting? Vi vrickar där uppe. Det finns ingen... allting är... Det finns inget svart och vitt. Änglar och svin. Utan vi är alla både änglar och svin. Vi är änglar, vi är som svin. Ja. Vi är svin på riktigt. Vi skiter i allt. Jag tycker du ska lägga ner tid på något annat. Så lägga ner de här tiden, de här orden på något som är värt. Liksom. Vi är idioter här. Jag ser ut som ett svin till mig. Kolla på mig. Alltså. Jag ser ut som det. Vi har inte, man tänker inte på någonting. Alla svinstiga här rakt av tycker jag. Folk går runt här som att... nej, de går förbi oss. De ser oss som djur. Ja, vi är framtiden. Vi ska hjälpa till. Ja, vi ska göra värsta grejerna. Ja, vi ska... Okej. Att samtidigt som ni... bete sig som svin. Vi är svin. Ni ser inte att ni är ju änglar. Faktiskt. Ni är änglar som beter sig som svin. Men förr eller senare så slutar ni bete er som svin. Och då är ni... Kör! Änglar. Jo. Pratar du så här? Det är sådant som en präst, typ. Jag är inte präst. Men pratar du så här med din son också? Eller har du en son eller har du barn? Eller? Jag hjälpte honom flytta hemifrån. Jag bar kartongerna. Jag
när ångesten blev mer vardag på något sätt. Det var, jag började vänja mig vid att nu ska det vara så här, nu är det här det nya livet på något sätt. Vilket känns så bizarrt att tänka nu i efterhand. Det var som ett skrik i mig på något sätt. Och så grät jag så mycket för jag hade en sån här hel ring i näsan. Och jag grät så mycket så att den här pluppen lossnade. Jag använde en tång för att få i den här pluppen i vanliga fall. Men den bara, nu faller mina piercings av. Vad kommer härnäst liksom? När det känns som att hela jag faller så här. Allt faller så här. Går sönder. Jag var beredd på allting i huvudet när jag åkte buss på morgonen. Hur de andra tänkte att jag ser konstig ut och är ful och dålig. Och att de när som helst kommer säga det här till mig. Och att jag ville vara beredd då på att försvara mig och säga att ja, men jag vet redan det här eller någonting. Ni behöver inte säga det. Jag ville nästan säga det redan innan de sa det. Att nu, ni behöver inte säga det. Jag vet att jag är sämst. Jag vet att jag är ful och dålig. Och jag hörde alla de här rösterna så intensivt och så mycket så att det blev liksom som noise. Alla rösterna pressades in och tog aldrig slut och gick in i varann. Och det var på något vis som att sätta en mikrofon mot allting. Det bara förstärktes. Jag vet att det är för att hantera många av mina känslor. Alla känslor är ljud. Jag känner så starkt i mina piercings och allting att det är som stämgafflar som bara allt tas in genom dem på något vis. Kom då! Jag har i mig! Det är inte tillräckligt högt. Va? Det är inte tillräckligt högt. Jag hoppar nu! Du kommer inte stöd, du kommer att bli förlamad. Jag ska landa med huvudet. Jag ska dö direkt. Nej, du kommer att bli förlamad. Du sitter på en jävla rullstol. Fuck mig, jag ska dö. Alltså tänk dig liksom när du hoppar ner och sen tar självmord sen efter när du är död. Alltså tänk dig liksom att folk kommer sitta och tänka om dig. Alltså de kommer liksom tänka att du inte ens är normal. Jag finns inte, vad ska jag göra för dem? Alltså vad har du levt för då? Du måste ha ett bra rykte liksom på slutet. Du måste bli sett som en hjälte. Som Michael Jackson. Exakt. Tänkte du bara, ah, sen ska jag kasta bort det? Du går på universitet. Hur tänker du? Vad lär ni er? Här på universitet, lär ni er att tänka som idioter? Tänka, ah, dags att ta självmord bara för jag är trött.
Alva går på såna där kurser, du får en mästare på det. Vad ska du göra när du är död? Tagga från läpplatsen här. Bra från läpplatsen. Det blir tråkigt. Skämt bara, det här driver bara. Du gillar väl McDonalds också? Köpa lite mat från McDonalds, sitta, spela, shurma, birma, skjutspel, sånt där. Klippa håret, fixa en ny stil. Tror ni verkligen jag skulle hoppa eller? Hoppa ner här och bli förlamad. Hur ska jag köpa min hur ska jag köra min Lamborghini? Om jag ska åka runt med rullstol resten av mitt liv. Ha? Jag drömmer alltså. Pengarna kommer inte om man är förlamad och död. Tänk om det fanns såhär tsunamis överallt, blixtviggar överallt, fan vet jag, regnande bilar, jordbävningar. Vad skulle du ha gjort om du bara hade några sekunder kvar att leva? Tror ni verkligen jag är Michael Jackson eller? Nej, jag sa ni tror det. Jag borde bli Brad Pitt, jag är Robert De Niro. Jag har lurat sönder er. Ni går på allt. Men här, uff. Det är Flogsta. Ni vet inte hur det fungerar här i Flogsta. Förstår ni? Här är Flogsta, mannen. Flogsta! Flogsta! En lagbok. Min första lagbok, tror jag, på utbildningen. Dåliga minnen och så. Ja, nej, jag vill bli av med det helt enkelt. Processlagen. Ja, det blir bra. Alltså lite från jordabalken också. Här har jag velat göra hela jävla utbildningen. Fan vad det tog hjälp. Jag är färdig nu. Det här är min mandomsrit. Jag är färdig. Vuxen. Inget snack om saken. Härifrån finns det ingen återvändo. No turning back. Men det är klart jag är rädd. Jag har gått i skolan hela livet. Det är allt jag vet. 4 år i de här små cellerna. Du vet... Det kan vara farligt att släppa ut fångar som suttit för länge i fängelse. De har blivit institutionaliserade. Barn av fängelset. Jag är ett barn av skolan. Nu ska de släppa ut mig. För min cell i Flogsta. Du har förstört mitt liv! Juridiken har förstört mitt liv! Jag kan inte ens göra en regndans. Bara släppa loss och göra en regndans runt en jävla älv. Juridiken har fan förstört mitt liv. Fuck i lagboken. Ja, det är ett stort studentområde. Det lär finnas rätt många jurister här. Som så småningom ska komma ut i samhället. Sen ska de sitta där på sina feta arslen och bestämma hur folk ska leva sina liv. Sånt som folk har klarat av väldigt länge. Utan jurister. Jag kan nästan föreställa mig hur folk måste ringa in till jurister. Att varje vanlig medborgare måste ringa till en jurist. Åtminstone en gång om dagen. Lite ångest. För att inte råka göra fel. Sånt som händer. I bästa fall lever man kortare. Det är bra.
Ja, varför då? Vissa kanske inte tycker att det är så roligt att leva. Det är fan skönt att det värmer. Det är mitt liv. Jag sitter vid datorn varje dag, nästan varje vecka. Och skriver program. Försöker få det att funka. Ibland går det inte, ibland det går. Det kan ta veckor innan det funkar. Man blir nästan galen. Man blir nästan hoppa och avglädje och skrika. Det är därför jag håller mig på med programmeringen. Vad gör du? Vad gör du för någonting? Vad gör du för någonting? Ska du bli en vampyr eller? Ska bli det alltså. Ja? Tror du att du andas eller? Ja? Tror du att du lever? Det är rök som kommer ur dig bara. Det är inget mer. När man programmerar, man fastnar i datorn. Man fastnar i datorn. Ögonen blir som... Man känner att ögonen svullnar upp. Du har kollat på dig själv så länge att man vill bara, man kan inte blunda längre tills man fått till det liksom. Allt börjar blinka, allt, det känns som solen solen skjuter laser upp i ansiktet rakt in ens ögon. En bil eller? Är det vad du är? En bil? Är det så här du vill leva eller? Rök bara kommer ur dig som en jävla maskin. Ha? Som en bil. Bara kommer ur dig. Är det så du vill leva? Ha? Få igång blodet! Vampyren! Kan du leva? Få igång blodet! Ha? Ah. Så här låter det. Vakna, så här låter det man ska vakna. Förstår du? Vakna. Grejen med programmering. Man tittar på en skärm. Man glömmer bort kroppen. Man tappar bort armarna och benen. Ibland glömmer man att andas. Skärmen blir som solen. Man blir en vampyr. Ett år kan gå utan att man riktigt märker det. Man blir blek av datorljuset som Michael Jackson. Han var ju en vampyr. Han var en vampyr. Ja, släng dig i väggen med lagboken. Vi skapar våra egna lagar. Ja. Vilken då? Ja, huliganlagen. Kanske, ja. Skulle du kunna se mig som advokat? Jag är inte klok. Inte klok. Herr ordförande. Skulle du kunna... Det är mycket bättre du är. Bättre som jag är nu. Ja. Hockeyhuligan. Det är lite skepp i näsan. Ja, bra. Ta bort det. Ja, jag tror också jag passar bättre som hockeyhuligan. Ja, jag tror så. Böckerna var ungefär så här. Har du sett lagböcker och så? Så tjocka. Och sen tänk så, en hel trave sådana böcker.
Så bara ligger på huvudet så här. Ja. Tynger ner det. Då är jag för då. Jag var själv då. Men sen kom du. Ja, just det. Är det ditt liv? Ja, lyfte av de där böckerna. Och satte på mig en keps istället. Ja. Fall in the forest, will you make a single sound? If you fall in the forest, will you make a single sound? Will you make a single sound when there are only trees to hear you? When there are only trees to hear you, will you ever be found? I told my sister to be careful, told my brother to stay home. I told my sister to be careful, told my brother to stay home. Told my brother to stay home, but I can force you not to wander. I can force you not to wander, not to ramble and roam. When the night comes, you better find some shelter. You better find some shelter. There's no mercy in the dark. There's no mercy in the dark. Oh, if I only could have owned, only could have held her before the devil made his mark. Fattar du, hela hjärnan fullproppad med massa nonsens så. Ja. Det är så skönt att inte ha det i huvudet längre. Ja. Huvudtablett. Ja, det är verkligen. Du var min huvudvärkstablett. Ja. Jag har haft det. Rensa bort dem där. Tackar. Kvack. Tror du jag kan bli en Mighty Duck? Ja. Äkta. På riktigt? Ja. På Disneyland. På filmerna. Då kommer jag tillhöra Disney. Nej! Det är perfekt. Ja, men det är, kanske är bra då. Om vi blir stämda. Så har ju min... mitt juridstuderande i bakgrunden. Jag skiter i det nu. Ja, jag skiter i det. Jag döper äkta Magnax-killen hela livet. Något låter som anka. Kvack, kvack, kvack. Kvack, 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 kvack. Ja, som en sån här i livet. Tänk på anka. Ankan, ankan. Duly, hang down your head and cry. Hang down your head, Tom. Duly, someday you come and die. Affärerna lägger krossat glas i köttfärsen för att få bort uteliggarna. Affärerna kan döda uteliggarna så. Det är lagligt. Men grejen är att vi är veganer. Vi håller oss borta från köttet. Det är bara i köttet det lägger glas. Köttätarna dör ut, som med dinosaurierna. Och en dag ska veganerna härska, bli tyranner. Vad ska vi äta det där? Alltså, jag vet inte, ja. Men seriöst, om du... Min... I Sverige så har vi en ett utbildningssystem. Vi lär oss om saker och ting. Vi har liksom kommit en bit... Från soporna? Ja, vi har liksom... Det är så jävla vidrigt! På tuttarna! Jag sa ju det. Nej, men vad fan! Vad fan! Ta med mig, din jävel! Det här är den äckligaste jävla lingonsylten! Och du är den äckligaste jävla fickflickan! Ja, den här middagen är ändå helt jävla förstörd. Nu ringer min mamma! Skärp er nu! Hello, mommy! What the? Nej, men... Tycker ni om mig nu? Duga nu! Vill ni ligga med mig nu? Fy fan! Omsorgenskap! What the fuck? Min farfars skjorta! What? Nej! Fredagsfys!
Men vi har väl inte sagt att det skulle vara finmiddag, vi sa bara att vi skulle ses tillsammans, att det skulle vara äta en finmiddag. Fin. Att det skulle vara fint att ses. Affärerna lägger krossat glas i köttfärsen för att få bort uteliggarna. Affärerna kan döda uteliggare så, det är lagligt. Men grejen är att vi veganer håller oss borta från köttet. Och det är bara köttet de lägger glas. Köttätarna dör ut, som är dinosaurierna. Och en dag ska veganerna härska. Vi som dumstrar äter också mycket mögel, bakterieflora. Vi tvingas till ett starkare immunförsvar. Vi kommer överleva er alla. Vi kommer överleva er alla! Bestickar. Kärnvapenbestickande studenter. Det var ju en teknolog som gjorde en hemmagjord kärnladdning på plattan hemma. Visste du att det finns kurser i Matrix? Kurser på universitetet menar jag. Filosofin bakom Matrix. Det finns ingen filosofi bakom Matrix. Matrix är livserfarenhet. Det sätter sig i kroppen. It'd be kind of sad to roll off the mountain. What happened to you? I fell out of a tree because I had a bad dream. What? I just finished my studies, so I didn't have a lot of time to earn a lot of money next to it. Plus my dog was really sick a couple of weeks ago, so I had to pay a lot of money. So my vacation money is gone.
So there's no way for us to go to Norway and climb a cool big wall or something. So we were just talking about it. Why not climb trees? Because there's nothing to climb here. And now we're doing it, and I think it's so hilarious. I mean, why not? It's still climbing. Being happy, and I love seeing my dog happy, and he enjoys these things. I mean, he does everything. He goes skiing with us, he goes snowboarding. He doesn't care. He just runs, you know, through if it's deep snow or if it's cliffs or if it's water. And yeah, he's hardcore too. I mean, we were running out of food for him, so he was at one point he taught himself to eat the algae in the morning when the tide was low. Crazy things like that where you think, yeah, you're actually creative. You know, it's you think of things and he thinks of things. Det här sitter fast, va? Nej, inte blik. Jag bara pratar inte så mycket. Tre år sedan så skulle en väldigt god vän åka hem. Vi tänkte vi gör någon sorts avskedsgrej. Vi har klättrat tillsammans, sa vi. Men han ville inte till slut. Så det var bara jag. Här var det. Ska du göra det igen nu? Kommer när du gjorde det, jag blev så shit. Alltså, när, vid slutet var du lite trött, eller hur? Mm. De bara, jag bara, kom igen, kom igen! Don't give up. Sen vågade jag inte spexa så mycket heller, för jag var fan trött på allvar. Så skulle man ju fela där, då skulle man ju ramla. Ja. Idag så har ju mycket hänt. Så det är, jag är inte riktigt samma kille jag var förut. Så att jag kan inte gå tillbaka dit längre. Det är inte jag. Så jag har lagt ner för mycket tid och för mycket möda på att plugga hårt och lära mig grejer. Alltså, jag kan inte riskera att jag tappar allting i ett slag. Bara för att jag går tillbaka till mina rötter igen. Det vore bara dumt. Det är för sent nu. Klättring har alltid känts på något sätt väldigt naturligt. Som att det är något vi tänkte att göra. Så det är väl kanske en fråga att det går tillbaka till aporna för oss. Hur de klättrade. Att det sitter i oss, vissa av oss, mer än andra. Jag går på gatan som vanligt nu. Inte uppe bland molnen. Du vet, det finns en film om en kurir. Han kan lagra 4 gigabyte i skallen. Så skickar honom mellan sig som ett jävla telegram. Det jag pluggat in nu under 4 år, det är värdefullt. Det är det som är mest fucking värdefullt för mig. Och jag är rädd för att kasta bort det. Bara för en kick. Jätteofta och nu sitter jag ner också. Det står instruktioner för hur man löser en av slutdragen på de här feta rubikskubbarna. Jag brukade glömma bort just den här, så nu finns det ingen risk att jag skämmer ut mig. Fast jag har ju aldrig känt mig mer som en människa än när jag klättrade. Som en apa, du vet. Och kanske är det därför vi klättrar. Jag löser våra kubbar ibland. För det är våra tidiga gener som spelar oss ett spratt. I can do that, of course, otherwise I wouldn't have climbed up. Okej. Tråkiga folk. Jag vill överleva. Jag tänker bara inte säga att survival. Överleva, ja. Vill överleva. Ja, men det är allt du gör, det är för din överlevnad. Uh-huh. Det är inte bara det. Det är 24/7. Jag ser det hela tiden när jag kollar ner. Jag bor ju här. överallt. Kollar ner, jag bara, är det han igen? Det är mycket natur och
Man, unga människor, man blir aldrig gammal. Jag har inte lämnat någonting. Något avskedsbrev eller någonting. Det är bara impuls, tror jag. För att han fick all kärlek man kunde önska sig. Visst har jag varit kanske lite för hård mot honom, men... Han var känslig. Han bar en massa känslor. Som en bomb, men det finns ingen förklaring. Det är bara ett litet ögonblick som man tappar kontrollen. Och gnistan för livet. Vad ska jag säga? Jag kunde ha gjort allt. Ni ligger i en små rum med sladdar överallt. Ni övervakar er hela tiden på Facebook! Ni rapporterar och anger er själva hela tiden. Ni går fan och dropp. Ni äter så jävla dåligt. Nudlar. Not thinking. No, because when you're in the wild, and I guess especially when you're a wild animal, you're constantly thinking, but not about things that might make you sad or angry in a daily life when you're sitting at home and you have all these thoughts going through your head. I'm quite good at that too. When you can't sleep and you just have a million thoughts in your head. That's terrible. When you're outside, you don't have that. Because you have to concentrate on to what you're doing, not to survive. And most of the times, it's not that. But he's smart, too. Maybe my next dog will be called Sherlock. Oh, actually, I want to have a pig, and the pig would be Sherlock, because pigs are so much smarter than dogs. Imagine riding a train with a pig. Pigs are very smart. And they're very close to humans in many ways. Not just because they're naked. And when we do transplants, we use their organs a lot. Or their blood. Or whatever. Yeah, they're smart. First you're young pigs and break everything, and then you're the smarter pig. I don't think you're an angel just because you stop studying. I think many people just become slave, basically. Oh, because, you know, it's easy to say, I don't care about money,
But everyone cares about money because you need a place to sleep and you need something to eat. So you will take a job that pays you, and then you sign a contract where you have to do certain things if you want to do them or not. Klart inte sjunde, det är bara tionde hus. Jag skulle inte ha kommit upp till första, så jag skulle skita gärna på byxorna under här. Vad garvar du för? Du skulle lätt fixa det här. Alltså. Nej, det går inte längre. Okej, förklara för mig varför du inte kan. Är det skolan eller? Är det? Du är seriös nu. Jag kan inte riskera. Mr. Serious Guy. Come on, man. Jag kan inte riskera det längre. Alltså. För kör mycket. Bara, jag säger bara kör. Alltså. Det är för mycket som jag gjort. Mycket plugg som bara försvinner om man failar. Säg till dig. Plugg är inte allt. Alltså. Du vet, du har det i dig, jag vet det själv. Du behöver hitta dig själv. Du vill det här. Du vill klättra, jag vet. Spider monkey never gives up. Det blev så här igen. Så seriöst. Så seriöst. Alltså, det blir alltid så här seriöst när vi ska liksom ha... Det blir alltid så här parmiddag när vi ska käka något. Det blir alltid så stelt. Mm. Det skulle vara kul om man kunde göra någonting någon gång, inte bara sitta... Typ bajsa i en soptunna. You! Det är det jag tycker är roligt. Det låter gärna till kul med det. En till. Vi ser, nu är det medeltiden. Hur fan skulle du ta? Okej, ja. Då skulle du ta och svinga liksom i hela kroppen. Bara, wow. Utan du tar värvning. Liksom. Du blir... Du skriver på kontrakt för flera år med försvaret. Och... Ja, just det. Inom ett mörker sig slutar. Hur guld och purpur i skovlen den där. Bys till grus och klutar. Folk kastas in i fängelset, finkan. Då tar de från deras skor, skosnör. Vet du varför? Nej. För det finns en tendens att folk hänger sig själva. Med snören. Så därför hänger de här. Det var en tjej som bodde här. Jag tog dem. Jag tog dem alltså. Skulle rädda hennes liv. Ja. Du har sett skor överallt. Kanske hänger vid trädet. Kanske ligger någonstans vid gränderna. Kvarteret runt här. Vet du varför? Det ligger skor överallt. Det är en ritual här. Mm-hmm. Man tar skorna från varandra. Man räddar varandra genom det. Okej. Okay. Förstår du? Ja. Det är som att det ändå är en ängel här som vakar över oss. Okej. Okay. Förstår du? Det finns en energi här. Ja, intressant. Du ser den här. Det är döden här.
Ja, hypnotiskt. Det är döden. Sådär. We are the boys. We are the lost boys. We are the boys. We are the boys. Welcome to Neverland. We are the boys. The lost boys. The Neverland. The land of never. Peter Pan, Peter Pan, Neverland. On tells from Peter Pan or Neverland. That is Neverland. We are the lost boys. We are the boys. Eller hur? Peter Pan syndromet. Han har tagit sådana, eller? Vi har det. Eller? Peter Pan syndromet. Alla vi har det här. We are the lost boys. We are the boys. Alla vi har det här syndromet. Peter Pan syndromet. Eller? Du vet vad det är, eller hur? Alla vi har det. Neverland. Tror vi blir smartare här, eller? The cellen. Thing is the hole. The holes. We are fucked up. The lost boys. Vi kommer aldrig lämna det här stället. Neverland. Never ending. Vi är fast här. Det här är Flugsta. Vi kommer aldrig bli vuxna. Vi kommer aldrig växa upp. Det betyder att vi är förlorade. Eller? Lost boy syndromet. Last boys.